Ja, välkommen till ett nytt avsnitt av Tanto. Och här har vi IGR Samuel 1. Och ja, som kommer att komma hem till din moder. Och sen, vänta, det var inget. Hej. Här är en älgtjur som han sköt, men vi tänkte ladda upp detta på YouTube, men det blev helt fel. Det blev lite fel, jag glömde ladda om. Ja, så detta blir helt enkelt en bloopers. Vad fan håller du på med? Sluta med det där! Okej, vi ses i nästa. Det är tufft, typ skaka! Hej då. Skakar, okej.